Välkommen! Tack så mycket. Fan, känns det? Jo, det känns bra. Jag sitter... Nej, det känns... Alltså, jag har flygit. Ja, det sjuka är att det här är ju andra gången i Intimt med Björkens historia som jag plockar upp någon på Arlanda. Men jag ska vara ärlig. Ja. Alltså så här... Vad är det nu då? Jag tänker lite business kring det hela. Jaha, okej. Okay. Alltså annars måste jag ta taxi och grejer. Så, tänker jag, så jag tänker så här, om Martin ändå hämtar mig. Ja. Så kan han köra mig till Vätterhamnen sen. Och där väntar min kollega. Slipper jag betala för taxi. Åh, vilken jävla, det är inte dum alltså. Varför har du flyttat till Dubai då? Många olika anledningar. Ja. Vi kan börja med en av anledningarna. Ja, en av anledningarna är att... av skatten faktiskt. Mhm. Jag tycker att det är för hög skatt i Sverige. Jag ska vara ärlig. Okay. Ja. Skatten är en av anledningarna. Sen har jag släkt i Dubai. Mm-hmm. Och sen har jag även släkt i Australien. Så det blir närmare för mig att åka till Australien. Sen värmen, det är mycket businessmässigt. Jag känner att jag har fastnat här i Sverige. Alltså jag kan inte utvecklas. Nej, du har inte flytt. Nej, för fan. Du har läst någon jävla flashback-tråd eller någonting. Nej. Jag är inte så intresserad av flashback-trådar, men jag skojar i och för sig. Men det, jag har faktiskt fått flera meddelanden, så här, har du flytt liksom? Ja. Jag bara, nej, jag har inte flytt. Jag jobbar fortfarande med mina kollegor och jag är fortfarande här. Ja. Du vet. Och det här har varit planerat sedan många år tillbaka. Och den här flytten, den här skatteflykten. Jag dör, vad bra. Jag har ju planerat den här skatteflykten länge nu. Exakt. Vad är det du ska göra här mer än att hänga med mig? Och åka snålskjuts in till stan. Imorgon ska jag faktiskt träffa Jocke och Jonna och resten av gänget, LaxTon. Ja, så ja. Vi har en spökjaktkryssning. Wow. Ja, då åker vi allihopa där och sen så är det föreläsningar, det är mässa. Mm-hmm. Alla träffas, det är meet and greet. Ja, så det kommer vara en båt full med spöken bara? Nej. Jag borde byta namn på den där kryssningen. Folk tror faktiskt på riktigt att vi ska gå runt där med apparater och bara ja. Nej. Det är fest och allt möjligt. Men är det på riktigt då när ni träffar de här spökena? Alltså du menar när ni är på spökjakt. Är det på riktigt, Daniel? Ja, det är på riktigt. Men sen är ju alla varandras konkurrenter. Alltså exempelvis jag och Jocke litar inte på varandra. Ja, produktionsbolaget litar på varandra. Du menar att han ska pranka dig eller liksom? Nej, men man vet ju inte. Skoja med. Nej, men så här, alla är ju varandras konkurrenter. Ja, så man vet, jag litar ju inte på någon som är under liksom spökarproduktionen. Jag litar ju bara på mig själv. Jo. Men den här gången när spöket, uh-huh, drog undan benet på dig. Nej, men jag vet inte. Vad hände då? Var det Jocke? Nej. Men än idag så vet jag faktiskt inte vad som hände. Alltså, jag låter ju som en psykopat nu. Grejen är så här, du är också psykopat. Du är det, Danja. Vi måste få tror du på det. Tror du på energier? Nej, men jag har varit rädd för spöken hela mitt liv. Men, tror men... du på det, ja eller nej? Nej, jag vet inte. Jag sa till min kusin, följ med som tekniker. Ja. Och bara följ med. Och vet du vad han säger då? För han tror inte på det här. Nej. Och då säger han så här, nej, det tänker jag inte göra. Ja, men jag erbjuder dig, följ med. Ja, kan jag få vara något annat än tekniker? Nej, ja, men du får väl springa runt med mat och dricka och sånt där. Kan jag inte få vara deltagare? Jo, det kan du få vara. Får jag inte vara det? Är jo, inte tillräckligt men du måste snacka med Jocke. Är det Jocke som bestämmer? Han är ju producent, bland annat. Den jäveln alltså. Du, Jocke, vi har också Martin Björk med oss som tekniker. Vad tror du om det? Det är väldigt roligt. Jag kommer aldrig säga till någon så här, jag är bäst på det här eller det här liksom. Nej. Förutom marknadsföring och lite event och sånt, men annars. Jag åker gratis taxi in till stan från Arlanda. Men du, hur lärde du känna Jocke? 2010, nästan 14 år sedan. Mm. Jocke kom till mig efter Kungarna av Tylösand. Och sa, har du pengar? Exakt. Har du mat? Det som hände då var ju att alla runt omkring oss ville att vi skulle festa hela tiden och supa skallen av oss. Alltså vi snackar, du ska börja klockan typ så här 12:00 och supa liksom Jäger, flaska efter flaska. Vi jobbade ju på ett partynätverk, så det var inte så att vi jobbade på liksom en helt vanlig firma, utan det var en fest liksom firma sådär. Det var ju lämpligt att gå till det från till Kungarna av Tylösand. Nej, men du hamnar ju där. Du hamnar. Här, vill du kröka lite till, Jocke? Häng på mig! Jag jobbar på ett jävla partybolag! Nej, men hur blir du på fyllan då? Jag tror jag blir lugnare. Va? Ja, jag blir helt tvärt emot. Och då du blir som tråkig jävel som sitter bara... Alltså när jag var yngre så gick jag runt och slog ihjäl alla typ.
då hamnade jag alltid i bråk och sånt där. Det låter inget skönt. Nej, det var inte alls bra. Jag var väldigt busig när jag var yngre. Busig, det är inte rätt ord. Dum i huvudet tycker jag också. Ja. Men det fanns alltid en anledning. Jaha, vad menar du? Det var alltid någon annans fel. Ja. Lägg av alltså. Är du bra på slåss eller? Jag har gått i taekwondo 7 år. Ja, du har gjort det. Ja. Men jag använder aldrig. Nej. Taekwondo är typ den sporten du aldrig använder någon gång. Vad är det? Är det mycket sparkar och sånt där? Eller vad är ja, det är mycket sparkar. Mycket och snurrar och round kicks. Och ja, exakt. Vad heter det? Filippin och sådär. Vad fan är Filippin? Ja, men du hoppar runt och... Kan du det idag då? Jag kan det, men måste gå ner lite mer i vikt tror jag. Spagaten, fixar du den? Splitten? Fandamsplitten. Jag klarade på ett program som heter Kurragömma. Då gick jag lite så här spagat upp. Jo, men du var ingen som såg dig, för du hade ju gömt dig. Nej. Men den som var på YouTube först. Nej, men du hade ju gömt dig, så ingen såg splitten. Ja, herregud. Alltså, Du fattar nivån. Alltså, det är mycket, mycket, mycket pengar vi har bränt på produktioner. Ja, alltså, extremt mycket. Alltså, även när vi gjorde YouTube. Ja. Så la vi flera hundra, alltså vi kunde lägga upp på 600 000 kronor på ett YouTube liksom spökakt avsnitt. Wow. Så Jocke har verkligen investerat alla pengar som har kommit in löpande i produktion. Och det ser man också liksom när man kollar bolaget. Hela tiden har han tagit pengar, investerat tillbaka det till följarna. Mm. Och sen, nu och sen har du tagit dem till Dubai och sluppit skatta för jag dem. Jag önskar det vore så. Du är ju från Göteborg. Mm. Vem skrattar att jag är från Göteborg? Nej, det är jätteroligt. För då undrar jag gärna, vilken är din bästa Göteborgsvits? Jag vet inte om jag kan så mycket vits. Ja, är det en vits där alla heter Glenn i Göteborg? Är det en vits? Nej, det är ingen vits. Vad fan är en vits då? Vad är en vits? Hur säger man? Ja, det är typ så här något skämt. Göteborgs story, så här. Kolåda var ute och... Nej, jag hatar sånt där. Ja, men kan du inte någon? Nej. Vad är det för krydda som står bakom dörren? Nej. Kan du den? Nej. Kummin! Jo! Kummin! Jag hörde den där. Ja, den är rolig. Ja. Vad kallar man en skilsmässa i Göteborg? Päronsplitt! Jag har hört den. Jag kan beatboxa. Kan du det? Ja, men nu är jag lite hes. Take it away, Daniel. Du är jättehes, men... Kan du bara det bitet? Nej, jag kunde massa innan. Jag kunde Snoop Dogg, jag kunde massa. Jag kunde rappa, jag kunde beatboxa. Jo, du kunde också gå ner i split, men det är ingen som har sett. Nej, för du gjorde det i Kurragömma. Men nu är vi gamla. Nu är vi äldre. Jag tycker att det där var bra. Mm. Men ge mig ett beat till. Nej, men jag kan inte så många. Du kunde ju jättemånga alldeles nyss. Jag kan. Ge mig en mic. Nej, men jag har ju alltså jag är sån här, kolla, jag ska säga en sak till dig. Jag är sån här, jag kan lita om allt. Du måste prata med mig. Jag kan lita om allt. Ja. Jag är ju manager, eventarrangör från början. Skulle du kunna bli min manager? Ja, men jag tror fan att du har tagit mycket av min tid. Nej, men grejen är så här, varför tror du det för? Nej, men du behöver ju någon som jobbar heltid med dig ja. Och lägger ner kärlek och energi på dig. Ja. Inte någon som är överallt och har mycket att göra. Nej, för då får inte du den kärleken du behöver. Nej, jag fattar. Du behöver ha den här som ringer dig och bara, hur går det? Är det här fixat? Ska du göra det här nu? Fint. Eller hade du det? Fint. Jag tyckte du sa det på ett fint sätt. Mm. Att du inte vill jobba med mig. Det är sällan man får det presenterat så fint när någon inte vill ta i en metong. Du, Jocke och Jonna är ju från Norrköping. Mm. Hur är din östgötska? Jag vet inte. Jag har några ord som jag tänkte testa dig på. Men det kommer jag. Får se om du fixar dem. Testa det. Sen vet inte jag om Jonna och de slänger sig med det här orden då. Okej, okay, testa. Nu måste jag bara hitta Norrköping. Pratar de så här va? Norrköping. Så pratar de. Ja, så ja. Om de håller på och bluddrar, vad gör de då? Bluddrar. Blundar. De bluddrar för fan. Alltså, fan vad de bluddrar. Alltså, ja, jo, de... Inte babblar i alla fall heter det. Vad heter det när man... Jag vet typ inte vad de säger. Nej, men de pratar strunt. Ja. Ja, ja, nu får du fan visa patterna. Visa tuttarna. Ja, bra. Ja. Patter ju på patter. Jo, jag vet. Du behöver inte förklara för mig. För jag vet. Okej. Okay. Fan, vad urken jag är. Jag är riktigt urken. Sliten. Alltså. Ah, men jag är urken. Rötten. Nej, urken.
Oh, fan, är det för... alltså, du får tänka, jag är från Göteborg. Göteborg är den finaste dialekten i hela Sverige. Så allt jag hör låter skit. Det är frusen. Nej. Hur fan är jag så urken alltså? Jag är urken. Alltså, fan jävla väder. Urken. Jocke, jag använder inte de här orden. Fan vad du är lafsig då. Slarvig. Nej, du är lafsig. Du är lafsig. Du är helt lafsig för fan. Blöd. Nej. Fan, vad sämst jag är alltså. Du är så jävla, kolla hur ser det ut, du är ju lafsig. Jag har bott i 7 år i den här jävla staden. Du är ovårdad. Ovårdad. Ja. Nu ska jag pjolta honom du. Jag ska pjolta honom totalt. Nu ska jag klippa han. Alltså det ska... Det skulle det kunna vara. Jag ska pjolta honom. Jag ska slå skiten i honom. Nej, jag ska skämma bort. Ja, men det, okay. Ja, det är inte samma sak att skämma bort någon och klippa någon. Nej. Hur ser det ut i din DM på Instagram? Bombat. Med? Allt möjligt. Mestadels folk som vill ha pengar. Vill ha pengar, verkligen så här. Ja, men det är ju sådana tider också. Men det kan jag säga. Sluta skriva, han har inga pengar. Exakt. Han har inte ens råd med taxi in till stan. Exakt. Jag har bott 2 år i Karlstad. Mm. 2 år i Örebro, 7 år i Norrköping. Nej, men det, du får ju checka in på rehab. Dialekt rehab måste du in på. Så det är därför det är lite konstigt. Vad var det senaste du lånade av Jocke? Ja, det var väl hans Ferrari. Lånade han ut den? Alltså, sådär bara? Nej, alltså, jag menar det. Alltså han, och det där, han sa till mig, det här är helt sjukt, jag har inte sagt det här till någon. Nej. Så han säger till mig dagen innan, för den ska till verkstaden för någon sån här besiktningsgrej. Och då säger han till mig, du får absolut inte köra Ferrarin. Jag bara, men sluta nu, alltså, vad håller du på med? Ja. Jag bara, jag har kört Lamborghini och allting liksom, det är inga problem. Och då tror du att jag kan köra bil? Nej, det kan du inte. Du lånar inte den. Och då säger han, jo, jag lånar den för jag måste ta den till besiktningen. Ja. Det är så, det är det som gäller liksom. Ja, men varför kunde han inte ta den till besiktningen då? Nej, men han, jag tror att han hade någonting med film och produktion och sånt. Ja, okay. Och det här är det sjukaste jag varit med om. Jag går in i bilen och det är liksom knappar överallt. Ja. Och man ser att det är sån här racing. Alltså det är ingen vanlig bil det här liksom. Det är knapp. Och jag vet inte så jag ska starta bilen ens. Så jag trycker, alltså jag börjar kolla YouTube liksom. Och han visar inte ens dig det dagen innan. Nej. Jag var ju så stolt. Jag klarade det här liksom. Han bara, du vet så här. Så jag börjar åka, men det här går ju bra liksom. Jag kör långsamt hela vägen. Alltså vi snackar kanske 30-40 km i timmen hela vägen. Det är väldigt långsamt. Väldigt långsamt. Tills vi kommer till köpcentret där i Norrköping. Ja. Då ser jag en så här, en raksträcka. Jag tror du säger, då såg jag 2 snygga tjejer. Lyssna på det här är helt sjukt. Ja. Då väljer jag gasa. Ja. Och jag ljuger inte när jag säger det. Bilen flyger vänster, höger, vänster, höger. Alltså jag trodde jag skulle dö. Jag trodde det här var sista dagen i mitt liv. Och du vet, jag lyckades komma tillbaka hela vägen till Stockholm. Jag körde typ 80-100 max alltså. Ja. Jag var så livrädd. Ja. Och han ringer mig efter den här händelsen. Alltså bara några minuter efter. Han bara, hur går det? Ja. Det går bra. Jo, men det går bra. Jag vill inte berätta vad som hade hänt. Nej, det är klart att du ville. Fy fan. Jag tänker mig så här att det ändå blir tufft att inte ha nära... Alltså du har ju släktingar där nere, men kompisar och så, saknar du inte de här eller? Många av mina kompisar är där. Skattesmitarna. Nej. Vill du ha egna barn? Ja, herregud ja. Mm. Tror du kommer bli en bra pappa? Ja, herregud. Det är bara kolla den här barnvakt. Jag såg ju någon barnvaktsfilm. Det var inte så bra. Jo, var det? Jag var bäst. Var du det? Ja, jag var bäst. Jag vann den där. Ja, du gjorde det kanske. Ja. Sen försökte de ju. Ja. Rasmus som filmade försökte göra massa dumheter. Ja. Han lyckades inte. Nej, men jag kollade nog inte hela filmen. Ja, men gör det då helvete. Innan du anklagar mig. Du, hur vet man att man är bra i sängen? Det vet man väl själv, tänker jag. Jaha. Vadå? Vet inte du om du är bra? Är du bra i sängen? Ja, 100%. Ja, det är exakt just det svaret som skrämmer mig. De flesta killar säger nog så. Fan, jag är 100%. Skulle du fråga brudarna? Nej, men grejen är, det handlar ju om självförtroende. Ja, jo. Är du stolt? Vet du vad du själv vill i livet? Och känner dig trygg i sängen och allt det där? Då... Jo, men alltså jag tror att... Sen har inte jag värsta anakonda liksom. Det är så normal liksom. Men du behöver inte betyda att du är bra i sängen för att ha en anakonda. Nej. Jag kan berätta allt om det om du vill. Du har koll på sånt eller? Nej, jag har en anakonda. Ah. Nej, jag skojar! Säg någonting som du kan säga
i sängen men som du också kan säga på en familjemiddag. Förstår jag menar? En sägning som funkar lika bra i sängen som på en familjemiddag. Släck ner. Jag har aldrig hört den. Släck ner. Ja. Det är ju bra. Ja. Det är jävligt bra. Ja, det är jävligt bra. Släck ner. Ja. Det kan man ju säga. Jag gillar när det är lite mörkt också på middagen och sådär. Jo, du behöver inte förklara. Alla här fattar. Nej, men vi gör ju allting ihop typ. Mm, ja, det är så. Ja, vi är ju ett team liksom. Alltså, jag hade aldrig funkat utan dem. De hade aldrig funkat utan mig. Nej. Så att vi gör allting ihop liksom. Har ni legat ihop? Nej. Nej. Nej, helt seriöst. Jo, det var en jätteseriös fråga. Mm. Men jag förstår att du ställer den frågan. För ja. Det har gått lite snack om andra. Ja, du har det? Ja. Alltså som att du och Jocke och... Nej, och John... alltså andra. Så. Jaha. Ja. Men Jocke var med, eller inte? Nej, det du och Jocke. Nej, men med Lillekatt? Men det är bara en grej jag har gjort. Alltså, jag sjunger Lillekatt bara. Jaha. Du säger, Lillekatt! Lillekatt! Katten, mosen, 10 000. Och sen så blev det en grej. Och sen så har jag bara skrivit liksom hashtag Lillekatt. Så träffar jag en katt så är det Lillekatt. Ja, du fattar. Kan vara Lillekatt. Okej. Okay. Alla kan vara Lillekatt. Men du, är Fröken Snusk Lillekatt? Ja. Vad är det snuskigaste du har gjort med Fröken Snusk? Jag har faktiskt inte gjort någonting snuskigt med henne. Jag är faktiskt hennes manager. Mm. Ja, det behöver inte betyda någonting. Nej, jobb är jobb. Jobb är jobb. Mm. Ja, så ska en manager prata. Mm. Ja, men ni kan ju ses privat. Ja, men det gör vi inte. Säg någonting du gärna skulle vilja ha två av. Två saker som du skulle vilja ha två av. Förlåt. Kuk. Det ska jag göra. Jag träffade Daniel. Det är inte klokt alltså. Han hade två kukar. Vad skulle du helst välja? Att bli påkommen av dina föräldrar att du har sex med en hund, eller att en hund kommer på dig att du har sex med dina föräldrar? Fy fan, vad för jävla fråga. Alltså att mina... Dina päron kommer på dig att ha sex med en hund. Ja, 100%. Eller en hund kommer på dig att ha sex med... Nej, mina päron. Kommer på dig att ha sex med en hund. Ja, alla dagar i veckan. Det är inte heller fräscht. Nej, ingenting är fräscht av det du sa. Vad tror du att dina päron skulle säga om de kom på dig med hunden? Alltså, fråga om jag använder kondom. Fan vad vidrigt. Jag tror vi måste bryta där. Det där blir väldigt äckligt. Att man ändå har sinnesnärvaron att också tänka, jag borde nu köra kodis också. Och glid med den. Nej, tyst nu. På flyg hela vägen. Vi har inte tagit på näxen eller någonting. Nej, det luktade, det var väldigt neutralt. Luktade inte så mycket. Men det var väldigt, det var varmt. Det var en sån. Mm. Men det är den här. Jag fattar det. Puss! Puss. Tack! Och glöm inte att gilla! Ja, gilla! Och följ den här kanalen! Ja, det ska ni göra, såklart. Hej då!